så här högt där. kan, det är jättejobbigt för mig. Kan ni säga det först? Kan någon säga det? Ja, såklart. Och så säger du... Buss. Buss! Jag visste det. Jag visste det. Hela publiken garvade verkligen åt mig soft. Okej. Jag kan inte säga det. Jag ska... Du får slippa det. Du slipper det. Det kommer, det kommer, det kommer. Okay. Kokosbulle. Ah, det var bra. Det var bra. Men ska vi ta en liten åktur då? Ja, jag och Malin på en båk. Ta om det. Säger jag och Malin på en båk. På en båt på sen. Sen. Kvinnorna listerna. De har pratat hela tiden. Turistbåten. Det börjar bra kan jag säga. Ja, precis. Och så den sista. Nu tror jag den här kommer du ha svårt med faktiskt. Okej. Okay. Okej. Buss full med kokosbullar. Ja, det är bra. Snyggt, snyggt. Vassa konkurrent och grejer, så att vi tänkte att jag ska in och förstöra för honom. Ah! Mm. Nu är jag sur. Har du det här ljudet? Ja. Bra. Okej. Hör du den här tonen? Saade. Saade. Eller som stockholmarna säger, Saade. Saade, tjena, läget. Det är så sjukt kul alltså. Det låter ståtligt och bara, Saade. Bra, och så har du en sabel och saboterar ditt champagne. Ja, precis. Det är klart att jag är emot mobbing. Jaha, det tror jag inte på riktigt, förstår du. Jag har några vittnen här förut som sa den som sa det han var det. Y'all ready for this? Think about home when you're far away. Think about me when I... Oh. Erik, nu är det lite Red Bull på set där. Det är Nitro Circus här. Nej men vänta, den var inte med för den var i 16:9. Hej! Förlåt, får jag gå? Du sa att jag skulle stanna. Ska vi inte... Det här går inget bra. Jag försöker alltid, förlåt, det här går inget bra. Vi gör det här en gång till. Jag får nog ringa tillbaka lite senare. Hej! Ingen aning vad jag skulle säga där, men fett. Låt. Det var fast. Det roligt att jag fortsätter. Fortsätt spela bara. Okej. It's not hurting your eyes. Hurting my eyes? No. No. Absolutely not. We still very much believe in you. We're looking forward to Thursday. Thank you. Me too. Och shut han. Oh shit, vad kan det? Det är fan inte framåt. Du ska sjunga också. Jag vet inte framåt. Okej. Nu. Yes. Nu kommer. Nu kommer det här. Ja! Det gick. Oh shit. Sex, skit. You see me dancing for Hörru! What the fuck, man? 5, 6,